Man kan inte möjligtvis tänka sig en liten Figaro. Figaro heter det. Nej, det var tyvärr den sista. Kanske en liten tenor då? Tenor? Dessvärre. Domino, de är väl också slut, tror jag. Nej, en domino finns det. En utflykt i det gröna är en härlig upplevelse. Tur att man har massor. Man får nämligen strålande aptit av lantluft. Och det får tydligen skator också. Enträgen blir man till sist av med odjuren och massäcken också. Det var ju inte särskilt lustigt, men då har man lyckligtvis sin kloetta mjölkchoklad. Kellogg's Corn Flakes till frukost, lunch eller mellanmål. Hoppla, strömavbrott. Ja. Du, ska du bjuda på en domino? Domino heter det. De är slut. Kan du ge mig en tenor? Tenor? De är också slut. Äger vi möjligtvis en Figaro? Ja, en Figaro äger vi. Varsågod. Ja. Tänk om jag själv kunde vara populär och hålla mig på toppen varje år som den här. Som Volvo, som Volvo, som Volvo. Jaha, så tycker lilla populära Kristina Skolin. Och vad säger den framgångsrika tävlingsföraren Gunnar Andersson? Vad är det som gör Volvo så populär? Kvaliteten, hållbarheten. Det är med bilar som är kvinnor. Männen vill ha oss vackra, eleganta och ändå så där pålitligt trofasta i vardagslivet. Och varför tycker du om Volvo då? Jo, hör du, för att den är bekväm och har gott om plats för minst 5 Kristinor och massor av bagage. Ställbara skålformade säten. Ja, det är både bekvämt och säkert och bra plats för benen. Ja, Volvo är underbar att köra med allting inom bekvämt räckhåll. Ja, jag håller på Volvo. Det är säkert. Hej. Håll på Volvo. Den håller. Detta är handlare Lundqvist som tyckte att han hade kundbrist. Så han tog fram några stycken av den blåvita drycken och då kom de och skrek: mera Sunkist, Lundqvist! Mera Sunkist! Nu avslutar Trelleborgs gummifabrik sitt program i ett eget sensationsnummer. Rena fakirtricket, intressant. För något trolleri är det faktiskt inte frågan om den här gången. Och ni kan själv göra om konststycket gång på gång med er egen bil. Och med Trelleborgs Safety Tire, det svenska säkerhetsdäcket utan slang. Ni kör mjukare och bekvämare på Safety Tire utan risk för explosioner och punkteringar. Låt er Trelleborg-försäljare demonstrera Safety Tire, däcket med specialgummi på insidan. Däcket som skapar trygghet för er och er familj. Det revolutionerande däcket som tål till och med spikbrädor. Klara, färdiga.
kul att vara bil när man inte är i form. Ja, så är så. Just det, SO, SO, SO. Kör in till SO, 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 SO. Ska det vara så, kör in till SO, det blir bra. Just så, ta så, det blir bra. Så SO, SO, SO extra. SO garanterar Atlas kvalitet. SO, SO, full tank, SO. Just så, SO, det blir bra. Så SO, SO, ska det vara. Ge så gas, så SO, SO. Just så, SO, tack då, SO. Just så bra, så SO, SO. Ja, skynda dig då, det är din tur att koka kaffe. Ja, jag vet. Du hinner aldrig laga kaffet om du ska få mig tid till jobbet. Joho då. Det är väl bäst man går ut och hjälper till. Nej, det behöver du inte. Det är redan klart. Va? Redan? Vatten? Nescafe. Sätt dig ska du få härligt kaffe. En rågad tesked Nescafe åt min sköna. En rågad och lite till för mig, för jag vill ha kaffet starkare. Nå, vad tycker du? Mm, ett underbart gott kaffe. Just det. Och 100% rent kaffe. Och så lätt att laga till sen. Och Nescafé finns i tre olika sorter. Svenskrostat, espresso och koffeinfritt. Nescafé, Sveriges, ja hela världens mest omtyckta snabbkaffe. Curtis presenterar Nya Gogay Hairspray. Nya Gogay är en fullständigt genomskinlig hårspray med Lumishine som ger håret mera glans. Nya Gogay har ökad hålleffekt och gör håret lydigt och följsamt. Med Helen Curtis nya Gogay Hairspray kan ni variera frisyr. Gogay ger stöd för en stor volym eller perfekt kontroll på en festbetonad frisyr. Med Gogay är håret lätt att borsta ut. Ni kan enkelt göra en snabbläggning. Spraya och rulla upp en lock i taget. Spraya därefter igen. Håret torkar snabbt och är färdigt att kamma ut. En lätt sprayning med Gogay ger den perfekta avslutningen. Gogay med Lumishine lockar fram och förhöjer glansen i varje hårstrå. Helen Curtis Gogay med Lumishine finns i olika typer. Välj den som passar er bäst.